Hej, välkomna till köksstunden med Martin Palmkrans. Idag ska vi lära oss att diska. Jag börjar här och förbereder och häller i vatten, baljan. Jag brukar kalla det baljan. Ta fram skitiga koppar. Gärna att de har stått ett par dagar så att de har fått gro in sig lite så, här, så att det blir lite extra utmaning. Det gillar jag. Då ska vi se. Yes, vanligt, drygt, gott. Går till det mesta, särskilt i disk. Vattnet ska vara varmt. Behöver inte fylla på med så mycket tryck här, för då kan det lätt börja skumma av sig här i baljan. Sådär. Låter det bli stå och tillaga sig själv här en stund. Under tiden så går vi och drar en handtralla.